Hej Tina, vad är det som är så förträffligt med brons? Hallå! Jo, brons är ju då en sort som man kan använda till lite av varje. Om man har djur så är den jättebra som fodervete. Och då satsar man på att få den till att ge så hög avkastning som möjligt. Då lägger man kvävet tidigare. Och så vill verkligen brons avkasta så mycket som möjligt. Så man måste tänka på att lägga tillräckligt med kväve på brons. Och eftersom den har marknadens absolut bästa stråstyrka så är det ingen risk att lägga för mycket heller. Likadant så om man vill använda den till brödvete så är det ingen risk att väldigt sent lägga en kvävegiva. För då kommer den ändå att stå upp och den behövs ingen stråförkortning i brons. Och då kommer den att få en högre proteinhalt så att sorten ändå uppfyller brödkriterierna. Brons är fortfarande väldigt ren trots att den har varit ute på marknaden några år. Den får inte speciellt mycket sjukdomar och den har inte fått mycket av någon av de nya gulröstraserna. Så att brons är ett bra alternativ om man ska odla till foder, om man ska odla till bröd. Men den är också ett väldigt bra alternativ om man har stora arealer så att man vill ha någonting som mognar lite senare. För den är ett par dagar senare, kanske 3 dagar senare än Julius.